Igen nu! Bra! Nu laddar du på, Erik! Slå! Slå! Kom igen, ladda på! Tryck! Tryck! Bakåt, Erik! Bakåt, bakåt, bakåt! Håll! Hitta på den här matchen, hitta på den här målen där nu. Hitta vilken som är det. Ta emot dig. Jag tar i öppen bara med den här släppen och håller i den. Kom igen, slå så! Grönholm jagar den där skuttarna på Grönholm. En ball på Grönholm. Han försöker slå igenom låset där. Skuttarna på Grönholm. Här nu! Kom igen, Erik!